allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och månadens favoriter. Om ni tycker att min energi är lite låg så är det för att jag har feber. Och det är så synd om mig. Men jag lade inte ut någon video igår som jag brukar, utan den kommer idag obviously. För att jag var helt enkelt fan inte pigg alltså. Igår var katastrof. Men idag tänkte jag att jag skulle lägga in den här videon då som vi missade igår. Och det är månadens favoriter, alltså för mars. Det var min födelsedagsmånad. Och vi börjar snart närma oss slutet på min giveaway som jag startade då när jag fyllde år. Den tar slut 11 april, jag lägger den här uppe i kortet och självklart länkar den här nere också. Men nu tycker jag att vi helt enkelt börjar mina månadsfavoriter. Och det är inte så jättemånga. Om jag ska vara ärlig, alltså jag har testat ganska mycket nytt den här månaden. Det har varit mycket hudvård. Min hud har varit lite dum så att jag har lämnat den lite i fred. Jag har också... inte testat så, alltså jag har inte fäst mig så mycket vid nya produkter än. Men det finns givetvis några stycken. Och det första som inte jag tror den har chockat, som jag också har gjort en video på med tre lux, det är det här. Det här är Anastasia Beverly Hills nya palett Riviera. Och den ser ut så här. Jag tänkte att jag skulle göra en liten uppdatering, framförallt den här lilla månadsfavoriterna. Det är kanske ungefär 2 veckor sedan jag la ut den videon. Och som ni ser, eller jag hoppas i alla fall att ni ser det, så har jag använt the bejesus out of this one. Alltså jag har använt den här så himla mycket. Minst 10 gånger. Alltså minst. Och sen har jag doppat i den också när jag har gjort andra sminker, typ så här. Om jag vill bara ha lite av den och lite av den. Jag älskar den här paletten. Den här är formulamässigt lika fint som Modern Renaissance, Soft Glam, Norvina, någon av de andra. Riktigt, riktigt, riktigt bra. De skimriga är magiska. Alltså kolla bara på den här. Nu bara swatchade jag en super liksom... De är superfina. Färgerna är verkligen mer min liksom typ av färger än några av de andra paletterna. Avskyr förpackningen, det gör jag. Men paletten i sig är jättefin. Så är ni taggade på lite mer färg nu till i vår, så tycker jag verkligen att ni ska checka in den här alltså. Använd den när Kix ändå har 20% rabatt eller sådär ju. Så blir den liksom inte superdyr. Jag länkar den här nere, precis som alla andra produkter. Och det är reklamlänk, så ni får gärna använda dem om ni vill stötta kanalen lite. Men alltså, så bra, älskar to death. Jag tänker att jag drar igenom de här sakerna med, som är från Anastasia. Det andra är inte heller någon chock, jag har använt den här typ mer eller mindre varje gång jag gjort mina bryn, med undantag när jag har använt bara budgetprodukter typ. Och det här är Anastasias nya Deep Brow Gel. Och det här är alltså en Deep Brow Gel med lite, med en liten sån här, liten spoolie. Så antingen har jag använt den för att göra så här, borsta igenom mina bryn. Eller så har jag tagit en liten borste på den här och målat den precis som jag gör min Deep Brow Pomade. Det finns en stor chans att jag kommer gå över till att bara använda den här och inte Deep Brow Pomaden. Men jag har en Deep Brow Pomade nu i min Fair Granite då. Det här är också Fair Granite som jag tycker om. Så att just nu så växlar jag lite eller använder båda eller sådär. Men jag tycker verkligen om formen på den här. Och den är verkligen vattenfast alltså. Wow! Det går ingenstans om du inte använder olja eller någon annan liksom riktigt, ja, men en rengöring som verkligen löser upp smink liksom. Älskar denna, fantastiskt. Jag kan tänka mig att alla bryntyper skulle tycka om den här. Tycker man att det är lite mycket färg, då tycker jag bara att man drar av den lite på kant så att det inte kommer upp så mycket produkt. Och sen swipar man försiktigt genom brynet. Jag brukar börja i ytterkant av brynet så att den mesta färgen hamnar här uppe i archen typ. Och sen använder jag borsten längst in. Och man behöver väldigt, väldigt lite produkt. Det är inte heller jättemycket produkt i den här. Gud, jag har ingen glasögon på mig, jag ser inte någonting på den där lilla, lilla texten. Men det är inte super mycket produkt, men jag tycker jättemycket om det. Sist men absolut inte minst, det här är antagligen det som jag har använt mest. Jag har använt den här nästan varje dag sedan jag köpte den. Och med undantag för idag använder jag Amrise Highlighter från Anastasia Beverly Hills. Den här alltså. Det här är Snowflake, alltså deras nya loose highlighter. Och det här är färgen Snowflake och jag älskar den här. Oh my god, den är så pigmenterad, den är så liksom skimrig, det är inget glitter i den. Den är perfekt, jag applicerar den alltid med Melinda Hallberg 306 som är min favorit. Som jag alltid använder lite highlighter i stort sett. Jag la den där så länge. Men jag älskar den här, jag tycker verkligen att det är helt fantastiskt. Jag kommer köpa So Hollywood. Och då kommer jag lägga, jag kommer hälla ut ur den burken halva till mitt kit. För att jag tror att det kommer vara en perfekt färg för väldigt, väldigt många människor i mitt kit. Och sedan kommer jag använda den andra halvan för mig själv. För att den är nog lite för mörk för mig. Men i kombination med den här alternativt, om jag börjar busa mig eller när jag blir lite mörkare så
är sugen på den i alla fall, för den här är så jävla fin. Den är verkligen vit, så om du inte är speciellt blek så är nog inte det här rätt färg för dig. Men formulan är helt magisk, I love this. Så Anastasia har släppt tre saker, jag har älskat dessa tre saker. Oh my god, oh my god. Jag har lite olika läppprodukter, jag behöver inte ta alla i klump, men jag kan prata om dem lite pö om pö. Det här är Fenty Beautys lipgloss, det här är Diamond Milk Gloss Bomb, och den här köpte jag när jag var i Stockholm i februari. Och oh my god, alltså jag trodde, jag är ingen glansperson, men jag trodde, jag kunde inte låta bli den här. Luktar som en himmel, älskar denna. Älskar hur denna känns, hur den, jag måste sätta på lite till. Hur den ser ut. Jag vill köpa den nyaste färgen som är lite mer så här, ni vet, lite mer rosa eller vad man säger. Älskar denna. Det här är en fantastiskt fin produkt. Den är inte kladdig. Den är inte jobbig. Det känns inte som att håret sånt, ni vet, alltid fastnar i så här riktigt kladdigt. Den håller riktigt riktigt bra. Jag gillar verkligen hur den kompletterar de flesta läppprodukter. Jag älskar denna. Jag tycker att det här är ett helt sjukt fin produkt. Och den är väldigt, väldigt stor, vilket jag tycker är bra. Nu ska vi se, det är 9 ml. Det är väldigt, väldigt stort för ett glans. Så att om man älskar denna och tycker att den är dyr, så kommer den ändå hålla sjukt mycket. Fenty Beauty säljs ju bara på Sephora i Sverige. Sephora världen över. Så jag kan tyvärr inte göra en reklamlänk, men den finns på Sephora. I really like it. En billigare läppprodukt som jag har älskat är det här. Jag tror kanske att jag pratade om den här i min förra månadsfavoriter. Det är stor chans när jag plockade ihop det här nu, men alltså jag måste prata om det igen. Det här är L'Oreal's Color Reach Shine. Det här är färgen 642. Alltså jag har använt den här så mycket. Det här är alltså ett läppstift som är som ett läppglans. Alltså det är lite som Linda Hallbergs Fantastics, som jag också använt så mycket den här månaden. Det är liksom ett läppstift med lite färg och väldigt skönt, väldigt så här lite glossy på läpparna typ, utan att bli tvärglossy, förstår ni vad jag menar? Jag tycker att det här är ett sjukt bra läppstift, någonting som alla borde ha om man är sån här, du vet, jag vill bara ha lite färg på läpparna, eller typ om jag inte kan bestämma mig vilken läppfärg jag vill ha, utan bara vill ha någonting på läpparna, då är det här sjukt, sjukt, sjukt bra alltså. En annan sak som jag tror att ni förstår att jag tyckte om när ni ser hur mycket jag använt den. Jag har alltså använt ungefär halva vid det här laget. Det här är Linda Hallbergs H2 Glow Mist. Och det här är alltså en liten mist som man sprayar i ansiktet. Och det är den finaste misten, den känns nästan inte. Man bara ser det, glöden är helt otrolig. Alltså det här är en sån här grej, du vet. Den bara inte, det är inte bara en sån här glycerinspray som fix plats som känns bra för allting som smälter upp, utan man får ett glow. Du vet, jag har en helt matt foundation, jag har Morphe's foundation på mig. Ni får se det i morgondagens video. Men alltså, jag ser ju glödig ut överallt. Det är bara här jag har highlight och liksom på mina högpunkter, men jag ser glow ut överallt. Jag älskar denna. Jag stör mig fortfarande, om ni var med när jag testade den här första gången, så stör jag mig fortfarande på att den är så extremt liten. Lite onödigt liten, det här är liksom 30 ml. Det är inte så konstigt att jag har gått igenom snart halva. Och det har bara gått typ 2 veckor också. Vilket är lite tråkigt, men jag älskar denna. Formulan är helt magisk, wow. Jag har inte någon annan mist som är så här glödgivande. Alltså jag ser så frisk ut med den här jämt alltså. Nästan lite så härligt svettig, ni vet, som jag verkligen tycker om. En sak som jag tror att vi är ganska överens om att både ni och jag älskar, jag har pratat om det här massa på min kanal. Det här är Pixi by Petra, deras Glittery Eye Quad i färgen Gold Lava. Oh my god. Jag gjorde lite Instagram tutorials den här månaden och då började galenskapen. Jag fick, jag skojar inte, 50 om inte fler PM bara, "Aah! Vad använder du på dina ögon? Och jag bara, "Va? Vad menar ni? Jag har ingenting på ögonen, det är bara lite glitter." Och alla bara, "It's beautiful." Så jag gjorde en sån här billigt versus dyrt, och då använde jag den här och en NYX Quad som för övrigt också är superfin. Och ni gick bonkers. Oh my god, alltså det här är den finaste jävla, alltså jag vet inte hur många kommentarer så jag fått det. Det jag brukar göra är att bara lägga lite skugga i min globlinje. Sedan tar jag en utav färgerna och bara och i alla fall ni kan se den videon om ni vill se vad jag gjorde. Jag älskar denna, wow vad fin den är. Vill köpa de andra, det finns ju två färger till.
Den med blå nyans vet jag inte riktigt om jag känner att jag behöver. För att det har jag vanliga glitter, om man ska säga, till om jag vill använda blått. Men det finns en till som är lite mer neutral som den här. Och I love it. Det här tycker jag bara är en sjukt bra produkt som jag tycker att alla borde använda. Eller liksom alla borde ha. För att den är så himla lätt att göra, använda och göra liksom snygga enkla looks med, som alla klarar av. Så I recommend. En läppprodukt till som jag har, som jag är lite chockad över att jag tyckte om så himla mycket. Jag trodde verkligen inte det. Det är de här. Det här är NYX Cosme, eller Professional Makeups Candy Slick. Och det här är deras nya. Det här är, jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det här. Det här är en blandning tycker jag mellan ett gloss och ett flytande läppstift. Det är en väldigt long wear formula som äger ansikt. Och det är väldigt bekvämt, väldigt skönt, väldigt fint. Jag har använt den här som heter Smore Please. Det är den här mörkare som för övrigt inte är så här mörk på. Utan den ser ut så här. Den har jag använt så mycket och ni har frågat så mycket. Som ni ser liksom, den är glansig men inte riktigt glossy. Det här är en annan favorit. Det här är Cream B. Och jag fick hem 4 såna här färger i pressutskick. Och wow. Alltså kolla här. Ja, de här är i alla fall jättefina. Och jag rekommenderar de här super mycket. De sitter så fint på, jättebekväma. Och luktar gudomligt. Så jag tycker verkligen mycket om de här. Och väldigt otippad favorit hos mig. Med tanke på att jag inte är en glansperson. Men tydligen så är jag ju det. För att alla läppprodukter de här månaden är ju glansiga. Så sorry, not sorry. Den sista produkten som vi ska prata om, tror jag. Jag vet att jag pratade om concealern förra månaden. Som jag fortfarande för övrigt använder så mycket och älskar ihjäl mig. Jag kan ha pratat om den här. Men oh my god, det här är alltså L'Oreal's Infallible 24 Hour Fresh Wear. Oh my god. Det här är, och jag tror inte att jag ljuger nu, det här är min nya favorit drugstore foundation. Jag har använt Fit Me Matte & Poreless från Maybelline i hur många år som helst. Jag tror det är ingenting i den prisnivån. Och i och för sig är det inte riktigt samma prisnivå, den är lite billigare än den här. Men jag trodde ingenting utav de här billigare spektrumen skulle ha en chans, men oh my god. Det här är en medium till hög täckning, alltså du kan använda betydligt mindre produkt och få en skön bara sheer liksom drift. Och en full täckning. Och det här är bra färger. Åh gud, nu känner jag mig lite dum som inte tittade upp hur de allra mörkaste färgerna ser ut. Men jag är ganska säker på att jag har sett mycket recensioner av det här. Att jag har sett några av mina favorit riktigt mörka tjejer på YouTube som har recenserat det här och tyckt om den också. Så jag tror verkligen att färgvalet är bra, i alla fall i hela världen, kanske inte i Sverige. Men den här som jag använder är i 20 Ivory, det är min perfekta match. Älskar denna, det är en jättefin färg, superfin formula, super long wear. Alltså den håller hela dagen, sitter jättefint, jag behöver inte mycket produkt. Jag tycker om glasförpackningen ändå, även om den är inte så smidig att flyga med eller sådär, eller resa med. Jag tycker också om att det är en pump. Jag gillar det här super mycket. Det här är verkligen en helt fantastisk foundation. Så ska du bara testa en ny foundation den här våren, då tycker jag verkligen den här. Och det tycker jag till alla hudtyper. Jag har svårt att tro att den här inte funkar bra för någon hudtyp. För att den är liksom inte oljig, men den är inte heller matt. Alltså förstår ni, det är liksom som en härlig mix. Älskar denna, rekommenderar super mycket. Woo! Då var vi igenom det. Hoppas att ni tyckte om morgons favoriter. Jag önskar er en jättebra dag. Imorgon kommer en video när jag gjorde den här looken. Och det är Morphe's video. Det är den nya neutrala paletten. Och deras nya bronzer som alla har pratat om. Så jag hoppas ni är taggade på det. Så syns vi igen imorgon. Hejdå!